Vladimir Vladimirovich Putin. Och han har varit president i Ryssland sedan 1999. Putin föddes i Leningrad och vi är i Ryssland nu, hörni. Och hans farfar, det är coolt, var kock för både Lenin och Stalin. Lenin var den som 1917 störtade den kung, fast det heter tsar i Ryssland, som hade makten och införde kommunism i Ryssland. Men han döpte faktiskt samtidigt om det landet till Sovjetunionen. Ja, det är faktiskt en egen film om Lenin. Och så var ju också Putins farfar kock åt Stalin. Och Stalin, han var ju, precis som Lenin, diktator i Ryssland, fast då hette det Sovjetunionen. Och han hade ju ihjäl, vadå, 50 miljoner människor. Helt sjukt. Putins föräldrar, Vladimir Putins föräldrar, var inget märkvärdigt med dem. Pappan jobbade i armén och mamman jobbade på någon fabrik. Och de bodde rätt så fattigt i Leningrad. Och läste jag på Wikipedia att han var rätt så bråkig i skolan. Han fick inte gå upp en klass. Och så läste jag också på både Wikipedia och ne.se om att han började med judo rätt så tidigt och blev väldigt duktig på det. Han lär ha sagt att judo är ingenting för veklingar. Putin drömde om att bli spion. Och om man ska bli spion, då jobbar man på KGB. Och det var Sovjetunionens hemliga polis, kan man säga. Jag var liten, så var det något man var rädd för, så var det KGB. Man hörde hemska historier om hur de tog fast människor som inte tyckte som Stalin eller vem det nu var som styrde. Och hur de torterade folk och satte dem i fängelse. Och det var så hemskt med KGB. Och dit ville Putin. Så vad man gör om man heter Vladimir Putin och är tonåring, det är att man går till KGB, hemliga polisen, och så säger man: hej, vad ska jag göra för att jag ska kunna jobba hos er när jag är vuxen? Och då ska KGB ha svarat: för det första så kan man inte söka jobb här, utan vi söker upp dig. Och för det andra så måste du ha en högre utbildning. Så vad Vladimir gör, det är att han bestämmer sig för att skärpa sig i skolan. Och sen går han en juridikutbildning. Han lär sig allt om lagen. Juristlinjen. Och 1975, yay! Då fick Putin börja jobba för KGB. Och från 1975 till 1999, när han blev president, så har han klättrat upp. Och fått nya chefsjobb och mer makt hela tiden. Ja. Alltså, det här, klassen, är en svår film för mig att göra om Putin. Och den är svår av massa olika anledningar. För det första så handlar det om mycket politik och det är rätt så många svåra saker man behöver förstå för att förstå Putin och förstå Ryssland och sådär. Jag läste på Wikipedia att han är utsedd till den tredje mest beundrade personen i världen. Det är ni. Först kommer Bill Gates och sen kommer Barack Obama. Och på tredje plats kommer alltså Putin. I sitt eget land, och där bor ju många miljoner, jag har faktiskt inte kollat upp hur många, men väldigt många miljoner bor ju i Ryssland, så är han väldigt omtyckt. Han är en stark ledare och det verkar ryssarna gilla. Vad är det då som gör att de tycker så mycket om sin Putin? Jo, 1990. Ish, så faller Ryssland samman. Det hette Sovjetunionen då.
Och det är jag och dina föräldrar uppvuxna med att det heter Sovjetunionen. Men då faller det ihop. Och sen går Ryssland in i flera år som, där de har det väldigt kämpigt. Människor har det dåligt. Till och med är de fattiga. Men när Putin kommer till makten så vänder det där. Och han gör Ryssland lite rikare. Och de vanliga ryssarna får det bättre. Och det har gjort att ryssarna tycker mycket om sin ledare. De flesta, inte alla. Ja. Vad är det då som gör att jag tycker detta är knepigt? Jo, därför att i västvärlden så är vi inte lika förtjusta i Putin. För vad Putin har gjort, det är att han har... Ska man säga att det lilla av demokrati som har funnits i Ryssland har han minskat ner. Vad han har gjort, det är att han har infört censur. Och censur är ett bra ord. Censur är när staten, Putin, bestämmer vad det får stå i tidningar och vad man får säga i radio och sådär. Och det har Putin verkligen gjort. Han har infört censur. Och sen har han gjort en annan grej. Han har infört något som heter repression. Alltså om man försöker sätta sig upp mot Stalin eller ännu värre försöka starta ett eget politiskt parti. Så blir det inte så roligt. Han skulle aldrig själv erkänna att han sätter dem i fängelse, men det är vad han gör. Och sen har han krigat i Georgien som ville bli självständigt, i Tjetjenien som ville bli självständigt. Han har tagit en halvö som tillhörde Ukraina, den hette Krim. Och den tog han. Han sa att den tillhör Ryssland. Han har krigat i Ukraina, fast det erkänner han inte. Ja. I västvärlden vill vi inte ha starka ledare som plockar bort demokratin. Vi vill ha vår demokrati kvar. Men i Ryssland så är det inte lika viktigt. Nu vet jag inte om jag gick över gränsen där. Ja, vi kan prata mer om Putin och varför Putin är älskad i sitt land men inte i sitt i sitt land men inte hos oss. Det var lite om Putin.